Ska vakna. Kwa sababu gani tuamke? Varför ska vi vakna? Kwa sababu wakati huu ni wakati unakaribia mwisho. För att nu är vi nära slutet. Saa ya wokovu wetu imekaribia. Saa ya wokovu wetu imekaribia. Tiden till vår frälsare är nära. Neno Mungu linatuambia kwamba mwisho unakaribia kuliko vile tulipoanza kuamini. Ordet säger att till nu vår räddning är närmare än när vi kom till tro. Halleluja. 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 Usiku unakaribia sana. Siku ya kuja kwa Kristo inakaribia sana. Dagen är närmare. Na neno la Mungu linatuambia kwamba usiku unaendelea. Och Guds ord säger att natten håller på slut. Ni kusema kwamba mambo maovu mengi anaendelea sana siku hizi. Men natten fortsätter ju så. Onda saker fortsätter också. Mambo maovu mengi sana tunaona hapa duniani. Det är många onda saker som pågår nu. Lakini hizi ni dalili zinatuambia kwamba mambo yanaenda kuisha, tunaenda kuona mchana sasa. Men nu det betyder det är tecken att natten håller på att sluta och dagen kommer. Tusome mstari wa 12. Nu ska vi läsa vers 12. Usiku umeendelea sana. Mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Natten går mot sitt slut och dagen är nära. Låt oss då lägga av oss mörkrets gärningar och ta på oss ljusets rustning. Bwana tusaidie sana. Må Gud hjälpa oss. Neno la Mungu linatushauri Guds ord säger oss tuvue nguo zote za giza. att vi ska lägga av mörkrets gärningar Tujitayarishe kuvaa nguo za mchana. och ta på oss ljusets rustning. Wote wako gizani wanataka mambo maovu. Alla som är i världen gör onda saker. Lakini ukijua kama mchana unakaribia, Men om du vet att dagen är nära, unatakiwa kuvaa nguo za mchana. måste du ha på dig kläder till dagen. Bwana tusaidie. Må Gud hjälpa oss. Mpendwa, siku ya leo Alla ni idag, na kukumbusha kuvua matendo ya giza. jag vill påminna er att ta av er mörkrets gärningar. Na kukumbusha kujitayarisha mioyoni mwako. Jag vill påminna er att vara beredda i era hjärtan. Na kukumbusha kusoma neno la Mungu tena. Jag påminner er att läsa Guds ord igen. Uangalie kwamba matendo yako anaendana na neno la Mungu. Se om dina gärningar går som Gud vill. Mstari wa 13 unatuambia, Vers 13 säger: kama ilivyo husika na mchana, na tuende kwa adabu. Mstari wa 13. Vers 13 säger: låt oss leva värdigt, så om det hör dagen till, inte med festande och drickande, inte med otukt och regier, inte med strider och avund. Neno la Mungu linatuambiaje? Kama vile vinavyohusika na mchana, tuende kwa adabu. Och Guds ord säger att vi ska vara klädda som det som tillhör dagen. Neno la Mungu linatuambia sio kwa ulevi, Inte med drickande, sio kwa urafi, inte med festande, sio kwa uasherati, inte med strider, sio kwa ugomvi, inte med orgie, au sio kwa wivu. inte av avund. Hivi ni vitu tunaenda navyo. Det är saker som vi går med. Wanadamu tunaenda navyo. Vi folk går med det. Watu wanapigana. Folk slåss. Watu wanakuwa na wivu. Folk är avundsjuka. Watu wanakuwa hawapendani. Folk hatar varandra. Watu wanakuwa walevi. Folk blir fulla. Watu wanakuwa na wazinzi. Folk gör saker som inte Gud vill. Lakini neno la Mungu linatuambia nini leo? Men vad säger Guds ord oss? Natuambia acha hivyo vyote. Säger lämna allt det där. Hivyo wanavyovifanya ni watu wanaenda ndani ya giza. De som gör
gör det är de som går i mörkret. Lakini sisi watu wanaoenda kwenye nuru, Men vi som går i ljuset. huyu mstari unatushauri kuviacha kabisa. Bibeln, det här verset påminner oss att lämna allt det där. Na kutukumbusha kwamba tunakaribia mchana. Och påminner oss att vi är nära dagen. Na watu wenye mchana hawafanyangi hivyo. Och de som tillhör dagen gör inte så. Bwana tusaidie sana. De vet hjälpa oss. Mstari wa 14 unasemaje? Vers 14 säger. Unasema bali mvae Bwana Yesu Kristo. Nej, ikläd Herren Jesus Kristus och ha inte så mycket omsorg om det judiska att begärningsvägas. Neno la Bwana linatuambia tuvue hivyo lakini tumvae Kristo. Guds ord säger att vi ska klä av oss och ta på oss Jesus Kristus. Ukifika nyumbani leo unasema wewe mstari wa 13. När du kommer hem ska du läsa några vers till att Neno la Mungu linatukumbusha Guds ord påminner oss kwamba tunatakiwa kuvua uovu wote. att vi måste klä av oss allt ont Kumpokea Kristo Yesu. och ta emot Jesus. Na kuvaa Kristo maishani mwetu. Att ta på oss Jesus i våra liv. Kwa sababu yuko karibu kuchukua watu wake. För att han är nära och hämta sitt bord. Na leo hii una bahati ndugu yangu. Och idag har du tur. Kwa kusikia neno lake Bwana. Du har tur för att du hör det här ordet. Watu huko nje hawajui. Alla de som är ute vet ingenting. Wanaendelea kutenda mambo wanayotaka. De fortsätter göra som de vill. Lakini ukiingia ndani ya nyumba ya Bwana, Men om du kommer in i Guds hus, una bahati ya kumsikiza Mungu. har du tur att lyssna på Gud. Na Bwana anaongea na moyo wako. Och Gud talar med ditt Kwa hjärta. sababu Bwana anakupenda. För att Gud älskar dig. Bwana anakupenda mno. Gud älskar dig mycket. Ndio maana amekwambia uingie ndani ya nyumba yake. Det är därför han sa att du ska komma i kyrkan. Umsikilize akwambie. Och lyssna på vad han säger. Mpe maisha yako Yesu. Och ge honom ditt hjärta. Akuongoze. Att han ska leda dig. Bwana anatamani kukukaribisha mbinguni. Gud vill välkomna dig i himlen. Haleluya. Halleluja. Huko ni kuzuri. Det är vackert där. Yerusalemu tutakayoingia ni Yerusalemu mpya. Jerusalem, nya Jerusalem är vacker. Na watu waliovua uovu wote wataingia. Och alla de som har klätt av sig allt ont kommer till nya Jerusalem. Haleluya. Halleluja. Bwana pewe sifa. Gud, må Gud till. Prisa Gud. Siku hizi ni siku tunakaribia siku ya kutisha. De här dagarna är vi nära dagarna som är fruktansvärda. Watu watashangaa. Hata watu hawaamini kwamba Kristo atakuja. Det finns många som kommer bli Watu watashangaa wakiona watu wameenda. det finns många som kommer bli överraskade när de ser att folk inte finns mer. Neno la Mungu linatuambia kwamba watauliza fulani ameenda wapi, ameenda wapi. Guds ord säger att de kommer att fråga vart gick han, vart gick hon? Lakini hata tunaposoma neno la Bwana watajua kwamba Bwana amewachukua. Men de som läser Guds ord kommer Gud ta sig med dem. Wapendwa katika Bwana, Alla ni, tufungue mioyo yetu. låt oss öppna våra hjärtan. Tumruhusu Bwana Yesu aingie ndani. Och tillåta Jesus att komma. Atusafishe na damu yake. Att han ska rena oss med sitt blod. Atuokoe. Att han ska rädda oss. Haleluya. Halleluja. Atuokoe Bwana Yesu. Att han ska rädda oss. Aingie ndani ya maisha yetu. Att han ska komma i våra hjärtan. Atawale Bwana. Att han ska ta ledning. Atuongoze. Att han ska leda oss. Na siku atakapokuja, Och den dagen kommer. tuende naye mbinguni. Så att vi kommer till Na himlen. Bwana awabariki wote. Och Gud välsigne er alla. Amen. Muda huu naomba kuuliza. Nu vill jag fråga. Neno la Mungu linakuuliza. Guds ord frågar dig. Je, unataka kumkaribisha Bwana Yesu maishani mwako? Vill du ta emot Jesus i ditt hjärta? Kama ni kweli unataka kumkaribisha Bwana. Om du vill det. Kama ni kweli unataka Bwana Yesu aingie ndani mwako. Om du vill det. Akufundishe. Om du vill att Gud ska komma i ditt hjärta och lära dig. Akuongoze. Att han ska leda dig. Hebu fungua moyo wako tu. Öppna ditt hjärta bara. Nitaomba maneno. Jag kommer be. Na wewe utarudia moyoni mwako. Och ni ska säga i era hjärtan. Haleluya. Halleluja. Kama unataka kufungulia Bwana Yesu, Om du vill ta emot Jesus. sema maneno haya moyoni mwako. Säg de här orden i ditt hjärta. Bwana Yesu uliye mbinguni. Jesus Kristus som är i himlen. Najua wewe ni mwana wa Mungu. Jag vet att du är Guds son.